Och det är så att Frode Holte kommer långt ut till Foust på innerkanten. Det tänder Foust! Ja, det tänder Foust för Frode Holte. Kan du ta ge på en tredje plats? Vilken körning då, Gunnar? Det var stenhårt in hos dig där då. Det var det snyggaste jag sett. Och Frode Holte är på en tredje plats där. Följer du? Skiver amerikanern bara sig ner i sving där. Och kan du ta ge? Släpper lite grann i taket med Frode Holte. Frode Holte jagar amerikanern då. Stämt kör det! Hur de kör! Nu flyger de fram tur! Ja, nu är det körning! Aj. Åh, Frode har ett nytt angrepp där nere, men blir kanske lite lagt ut i Tönnefoss också. Och det blir fort lite annan meter, men inte mycket. Det blir inte mycket, men den är stöttkörande. Han är väldigt driv här, Gunnar, men han är rättare upp igen. Jag tror jag är rättare upp alla situationer igen. Nu måste Frode ta ett annat spår här. Ja, det må han! Och vi kommer fram med nypa till Rikkenhåll. Och är nervös, hoppar fyrfota i stort sett. Här kommer Frode Holte.